Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. I Uppsala Science Park finns många företag inom bland annat medicin, biotech och IT. Men det har saknats en mötesplats i området och det är det som projektet Hubben ska råda bot på. Hit flyttar restaurang, konferensytor och kontor för nystartade innovationsföretag. De fyra översta våningsplanen blir labb och kontor för Akademiska sjukhuset. Men trots att Hubben ska leva upp till den allra högsta certifieringen LEED Platinum tycker inte projektledningen att de största utmaningarna har varit de byggtekniska. Ganska långt in i projektet hade vi en ganska stor förändring som innebar att andelen labbyta utökades kraftigt. Och det i sin tur ger naturligtvis helt andra projekteringsförutsättningar. Så det var en stor utmaning att ändå hålla de satta tiderna. Idag finns här ett P3-labb som har den näst högsta säkerhetsklassen. Prover från allvarliga infektionssjukdomar ska hanteras här och labbet har ett eget avlopp och ventilationssystem, helsvetsade kanaler och hög täthet på alla genomföringar. Att Hubben varit en delad entreprenad tycker projektledningen gett ökade möjligheter att handla upp entreprenader i den takt som produktionen kräver. Hela 42 delentreprenader har även lett till mer personliga kontakter mellan alla på bygget. Det har varit en delad entreprenadupphandling, så har vi fått en väldigt bra direktkontakt med de som faktiskt utför jobbet. Sen vi har handlat upp de mer avancerade snickerierna där inne, då har vi löst ganska mycket detaljer direkt med dem medan vi jobbar fram bygghandlingarna. Och samma sak med till exempel undertak eller glas, de grejer vi ser bakom oss här nu, att jobba med glasentreprenören direkt och utveckla detaljerna vidare på ett sätt som man ofta inte gör i andra byggen, tycker jag. Och det är naturligtvis en självklarhet egentligen att man gör det, men någonstans så faller det bort under vägen. På uppdrag av beställaren Vasakronan görs en byggprocessmätning i alla projekt och resultaten går att jämföra med ett antal större fastighetsägare i landet. Här mäts bland annat ledarskap, samverkan och kommunikation. Resultatet har varit bra i alla mätningar vi gjort. Vi har lagt över snittet på alla delar och vi ser liksom att folk trivs. Och när folk trivs så brukar det mesta vara bra, både produktivitet och så vidare. Ökar. Projektbudgeten ligger på drygt 500 miljoner kronor och enligt projektledningen har den underskridits med 5%. Många verkar känna sig nöjda med resan fram till färdig byggnad. Ja, men känslan är en positiv stämning. Det har varit ett jättehögt engagemang av alla inblandade. Och att vi håller tiderna och att produkten är så väl genomarbetad och bra. Så nu gäller det att köra den här driftsatta anläggningen och få den perfekt också. Det ska bli riktigt kul att se hur det går.